4008, från år 2000 till år 2010, minskade en koloni av måsar från 10 000 till 6 000. Hur många måsar kan vi förvänta oss år 2018 om minskningen i procent är detsamma varje år? Procent, så det vi måste använda exponentiell funktion hela tiden. Så man pratar om procent minskning, då pratar, eller ökning, då pratar man om exponentiell funktion. Ska vi titta? Vi har två punkter. Ser vi 0 år är 10 000. Och sen vi har 10 år, så har vi 6 000. Så har vi y som är 10 000, förlåt, y som är 10 000, 10 000 är lika med c multiplicerad med a upphöjt till 0. Det vill säga c är lika med 10 000. Det här blir 1. Jag vill göra på det här sättet ändå så att ni förstår. Kanske nästa gång där x är inte nollnummer, så det blir lite svårare om man gör inte så här från första början. Och nästa så har vi 6 000 är lika med c är 10 000 multiplicerar med a vet vi inte upphöjt till 10. Om vi dividerar den med 10 000 så har vi, den här blir 1, så har vi 6 tiondelar, 0,6,6 är lika med a upphöjt till 10. Så vår a är, om man tar 1 tiondelar där, upphöjt till 1 tiondelar, upphöjt till 1 tiondelar, så har vi 0,6 upphöjt till 1 tiondelar. Det är vår a. Vill ni räkna den så det går bra också? Men jag vill inte göra det, därför att den kan påverka min hur jag räknar nästa. Hur många måsar kan vi förvänta oss? Så har vi y. Det vet vi inte. Vi har 10 000 som är ursprungs. Multiplicerar med 0,6 upphöjt till 1 tiondel. Upphöjt till x. Det är vår modell. Det här nu. Och sätter vi in x-et nu då, så har vi 10 000 multiplicerar med 0,6 upphöjt till 1 tiondel. Upphöjt till, vad blir det? Från 2000 till 2018, det är 18 år. Sen använder vi vår miniräknare. Kanske jag kan visa. Kanske jag kan minska också till och med. Så att, nej. Så här kanske. Så. Då har vi meny. Den där. 10 000. Upphöjt är multiplicerar med 0,6. 0,6. Upphöjt till 1 tiondel. Upphöjt till, vad blir det? 18. Eller ni kan räkna också. Det blir 3 000. Ja, ungefär 4 000 då. Ni kan räkna på det här sättet också. 10 000 multiplicerar med 0,6 upphöjt till, vad blir det? 18 dividerat med 10. Det går bra också. Eller 10 000. Det finns olika sätt att räkna det. 0,6 upphöjt till 1,8 kan ni göra. Det är exakt. Men om ni räknade redan 0,6 upphöjt till 1 tiondel. Det är där med 10.
Om ni har räknat den 0,95 så använder ni 0,95, så 10 000, upphöjt, multiplicerar med 0,6 upphöjt till, nej, 0,95. 0,95, det är förändringsfaktor, upphöjt till 18. Hur ska vi se? 3972. Är man inte så noga exaktheten, så det är okej att använda 0,95. Vill man väldigt, väldigt noga, så använder man, man ska inte räkna den här och sen avrundar man. Det blir inte exakt då. Så det blir mycket, mycket bättre att ni avrundar inte dem. Jag skulle inte säga att ni ska avrunda den här igen. Ni skulle kunna använda dem allting. Så cirka 4 000 då. Stycken.